Fortfarande så är ju de här utställningsmeriterna lite mer värda liksom på något vis. Vi skulle aldrig komma på tanken liksom att bara köra det här så att säga. Utan vi vill ju göra det. Nej, men alltså det här, man vill ha, alltså det måste vara funktionellt tycka. Jag kan ju tycka många gånger liksom att det inte är utställnings, att det inte finns för att det är utställningskamp. Då skulle man ju ha ett grundspråk. För det här är ju vårat språk. Och då visar man att jag duger även till det jag är ämnat från början. För det är ju som jakten man har det där. Att du ska ha en släpp efter vad du har som för. Man kan tänka vad många en steg där liksom man jämför med det. Ja, du kan inte göra bara upp på dikt. Au! Stockar! Fortsätt att skälla. Hej!